Då ska jag beräkna koordinaten för punkten med x-koordinaten 4. Så Då byter jag ut x här och x är med 4. Så får jag att y är lika med minus 2 multiplicerat med 4 i kvadrat. plus 4 gånger 4 plus 6. Minus 2 gånger 16 här då plus 16 plus 6. Ehm. Om jag har minus 2 gånger 16 så jag har jag minus 32. Och så sen så ska jag lägga till 16 så ligger jag på minus 16. Sen ska jag lägga till 6, då ligger jag på minus 10. Så den här punkten då har ju x-koordinaten 4 och y-koordinaten den räknar jag fram till minus 10. Så svar. Koordinaten är fyra minus tio